Så, går det bra med bältena? Ja. Så, och sen ska den spännas, detta. Den ska inte vara ihopsnurrad, men det är så. Tryck då. Så, så drar du i snöret. Bra, och sen drar. Måste de hålla på? Och det jag tänkte när jag sa om du svimmar, så du inte slår i den här. Ja, nej. Är ni redo? Ja. Ja. Luften. Och vad skulle vi sjunga då? Januari. Ja. Fast nu sjunger vi den hela. Ja, ja men det sitter bra. Sitter säkert melodi. Jag litar inte på 90-talister. Ska du hålla huvudet bak? Är ni redo? Ja. Nu åker vi! Nu åker vi! Woo! Är ni beredda då? Ja! Januari! Melody, är ni med? Februari kommer näst. Isabel. En gång till. En gång till. Är det sant? Melody. Var det extra läskigt idag eller?